Byt Audi A6 4B triangellänkar fram. Hej, idag har jag kommer att visa dig hur jag kommer att dela med min Audi A6 4B övre triangellänkar fram. Jag märker en trasig nyckelben. Enkelt, när du hör av enheten på ena sidan av det knarra, och till höger nyckelben att hitta, nu lyfter i bilen med en domkraft sida hög. För detta använder bilen rullar iväg och sjunka till uttaget mot. Trygga i marken. Nu jag bort hjulet. För att ta bort hjulet snabbare, använder jag efter att ha öppnat med en lång hjulnyckel en spärr till att de fem skruvarna för att ta bort. Och nu har jag lagt cykeln bort. För att hitta den trasiga nyckelben, vi vinglar på bromsskivan fram och tillbaka och ser nu, som vilka nyckelben. Som ni kan se, är ett triangellänka slås ut och måste bytas ut. Jag öppnar nu låsskruven av nyckelbenhuvuden. Använd denna rost remover och en stålborste och rengör gängorna på skruven. Eftersom nyckelben internt fast är toppmonterade med en skruv, vi tar bort skruvarna från de tre stagplattorna. Vänligen för detta öppnar först huven och tar bort de tre skruvarna i motorrummet. Nu ska vi ta bort styrstaget från styrspindeln. Efter att ha tagit bort den skruvade bärande bränslestaven, använder vi en järnstång och tryck på parallellstaget. Varning: risk för skador. Efter att jag trycker försiktigt med foten på bromsskivan till suspensionen fjäderben bästa fästen ingår att dra fram en bit till mig. Akta dig, är detta sätt att arbeta inte professionellt, och inte heller att rekommendera. Det finns en stor risk för skador. Vi har nu fri tillgång till insidan av kontrollgruppen och är nu öppen med en skiftnyckel och en spärrskruven på nyckelben. Nu ska vi slå ut låsskruven med en hammare. Efter att ha slagit skruvgängarna är skadad och därför rekommenderar jag att installera en ny skruv. Och nu har jag slå huvudet av styrarmen med en gammal bult och hammare. För din säkerhet använd fjädringskomponenter vänligen stegt sända nya. Den nya triangellänkar vi knacka försiktigt in knogen. Vi sätter sedan skruven genom nyckelbenet fäst vid den övre fästet och drar dem igen. Och nu har vi slå med en hammare låsskruven i styr tillbaka och drar dem igen. Säkerhetsanvisning: observera att använda rätt vridmoment vid alla skruvar.
Nu har jag trycker min fot tillbaka på bromsskivan och nu driva stötdämparen med toppmonterade tillbaka till sin förankring. Nu har jag slå styrstag slut på knogen och skruva tillbaka till rätt moment. Och slutligen, jag skruvar de tre skruvarna i motorrummet ordentligt i den övre fästet. Observera rätt moment samt. Innan vi lämnar vi ska montera hjulet igen som en tur på tre hjul är inte så bekväm. Jag hoppas att jag har hjälpt dig och jag önskar er en massa kul på jobbet. Varning. Jag ger ingen garanti och inget ansvar för riktigheten och fullständigheten verk visas. Fråga en professionell mekaniker med licens innan de försöker att reparera sig själv. Observera att få några skador, rättssäkerhetsinstruktioner. Tack. Hej då.